Jaha, vi är tillbaka. Gud vad kul. Åh, gud mitt liv. Bra fokus. Toppen. Här är det vanliga. Alla olika grejer. Bort med det tråkiga. Jag har fyllt på med fler saker. Jag tycker ofta att det är jobbigt med planeringsdokumenten vi har till haveristerna. För att vi fyller på. Man hinner aldrig ta sig igenom all jävla skit. Och så ibland måste man gå in och rensa för att det är så mycket som är liksom helt ointressant för att det har gått 100 000 år. Och så vidare. Det är ett jävla problem, ska ni veta. Men ja, det kommer väl bli något sånt här också. För här är det fan mycket jävla skit. Ja. Ripp dig. Vad fan, ripp er. Vi sitter väl här allihopa om att skit, eller? Åh! Jag tror den här var ganska kort, har jag för mig. Nej, den här var superlång. Allting var hemskt. Åh, gud. Orkar inte. Jag tror vi kan ju passa på att rensa lite grann. Timbro om arbetsmarknaden vill jag aldrig mer se. Vi måste tyvärr ha kvar den här. För det är the memes. Expo-rapporten, ja, den måste vi ha kvar. Vi kan flytta ner den här. Kanske skulle ha olika typer av ytterligare kategorier. Typ rapporter, Hitler och så vidare. Det finns ju ändå så mycket dömt. Men det där teet kan bli drickbart någon gång. Det skulle vara något. Åh, gud. Jaha, vi ger väl någon minut och ser alla jävla slashasar som ska behöva missade med något roligt sist. Vad menar du något roligt sist? Om det var något roligt att se förra streamen. Öppnat en flaska vin. Det är för fan halvdag imorgon. Du måste jobba. Just det, här är en anonym panda inne här och tittar. Det är för att den snälla botten kommer dela det här dokumentet i chatten. Så kan ni gå in här och titta själva. Vad som är gjort och vad vi gjorde. Det går att se i dokumentet vad vi pratade om senast. Vi pratade om, det var Riks. Tre grejer från Riks körde vi. Det går ju också att, ja inte här då förstås, men back to kick. Kanalen. Man kanske inte får se. Hallå, hallå, kan jag få scrolla ner? Varför får jag inte scrolla ner? Jag spyr blod rätt ut. Här, videos. Hallå, hallå, hallå. Nej, okej. Okay. Ja, vad bra. Vad fint allting är. Här är alla gamla streams. Bara titta, här är den ju. Den ligger kvar där. Alla ligger kvar här i 30 dagar. Men jag har också engagerat mig idag och orkat fixa det här. Jag har också orkat fixa det här som är här. Så nu finns det en YouTube-kanal igen. Och här är alla gamla streams förutom spelstreamerna, för de kan dra åt helvete. Och så har jag gjort en playlist, knällstreams, som jag kommer, tack, det är bra, du behöver inte, kommer uppdatera. Så kommer allting här i kronologisk ordning om ni föredrar det. Unna er. Sauer. Det känns som att du kanske har mer att fira idag än att det vi streamar eller streamar lite.
Det kommer imorgon klockan 10 så kommer avsnittet om hur Ingrid Carlqvist återigen har misslyckats i livet. Nej, är det imorgon? Jo, det är imorgon. Patreon exklusivt klockan 10 imorgon förmiddag. Om hur Anton Sauer vann både en moralisk och juridisk seger över Nasse Haggan, Ingrid Carlqvist och Nassebarnet. Vad fan heter han? Christian Petersson samt Finlands nazisten Henrik Johansson. Jajamän. Jajamän. Bara det bästa. Här är ju de saker som jag som är liksom olika grejer. Jag har ju haft anledning att vara inne och titta lite på Parabol som är Bajsa Ebis Ebmans vad ska man säga, publikation någonting. Och där såg jag bara den här. Jag har inte läst den, men det här är, den är skriven av en kvinna som heter Bodil Vant, som jag inte har orkat reda på vem det är. Men rubriken är ju här: de som kallar sig inkluderande är de värsta uteslutarna. Och det kändes så himla fint, för att jag känner att det här kommer nog vara någonting som är typ så här: antirasisterna är de värsta rasisterna, eller någonting liknande efterblivet. Typ att om jag får spekulera, så kommer den här texten förmodligen vara någonting så här: ja, när ni försöker vara inkluderande, då exkluderar ni oss som hatar transkvinnor, eller något liknande. Någonting psykotiskt kommer det vara. Sen är det lite grann här där Alexander Bard pratar om sexarbete någonstans. Jag minns inte vad det var. Sverigedemokraternas vitbok, den får nog fan vänta lite grann, för det orkar jag inte. Ulf Bejerstrand gäster Frihetsnytt. Det skiter jag faktiskt i, för jag orkar inte se mer av det. Expos rapport Fulspel kan vi flytta ner till olika texter. Vi tar dem separat här. Jag har bundlat Kasselstrand. Kasselstrand pratar här med den kriminella Arne Wins om sitt liv. Lär känna partiledaren, rebellen, familjefadern, nationalister och personen som utmanade makten i SD. Det är inför publik på de här jävla frihetsnyttsidioterna. Och här håller Gustav Kasselstrand på att cringea lite grann på sin egen kanal. Sunt förnuft med Gustav, han är i Amsterdam och heilar. Jag tror att det här skulle kunna vara någonting. Ni kanske kommer ihåg Pontus Persson. En mycket konservativ person som kanske inte riktigt levde som han lärde. Och så slutade han twittra ett tag. Och nu retweetar han bara folk. Men han har börjat streama igen. Och den här dök upp för att håna mig i mitt YouTube-flöde. Så då tänkte jag, oh wow, Pontus Persson och Marcus Allard som streamar tillsammans. Så den kan nog vara något. Och sen är det också Paul. Men jag känner mig lite mätt på Paul, om jag ska vara helt ärlig. Hans senaste är någon slags jobba hårt, det var ju det förra. Och nästa är, då pratar han med Jörgen Huitfeldt. Och jag känner att jag, alltså om jag vill må piss, då kommer jag bara pissa mig själv i ansiktet. Så liksom, går det bra. Har ni fått någon vidare bekräftelse från Kajsa? Nej, men om hon var med här, visst. Nej, men hon kommer inte vara med. Jag skrev till henne när jag var med i Gott snack, då sa jag ju, avslutade ju med, ja, men då kan vi reda ut det här vidare sen i ett avsnitt. Ja, visst. Och sen så skickade jag ett PM till henne på Instagram, och så skickade jag ett mail till henne på fredagen, dagen efter. Inga konstigheter. Men liksom, det är klart att hon inte kommer vara med. För att hon är för feg. Men hon kommer ju såklart inte, hon kommer säga, om hon överhuvudtaget kommenterar det någonstans någon gång, vilket hon inte tror att hon kommer göra heller, för varför ska hon göra det? Det är inte meningsfullt. Men då kommer hon säga så här: nej, men Axel blev så jävla ägd med fakta och logik i Gott snack, så jag tycker inte att det är någon mening med att prata med honom igen. Så är det klart. Men jag menar, i själva verket så kommer det ju vara för att hon kanske inte vill att jag ska fråga henne igen vad hon menar med att om palestinierna hade samma vapenmakt som Israel så skulle de kunna bomba Tel Aviv. Eller att hon kanske hade fel när hon först påstod att medelåldern på de döda
i Gaza är 5 år gammal. Sen ändrar sig till att medianåldern var 5 år gammal. Men har fel med det också. Och att jag behöver kolla upp det. För jag känner ju ingen palestin. Jag har inte läst någon bok och jag har inte varit där. För att hon är ju liksom en clown. Så, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Hur fan. Old and boring. Tack, skriver bara något här nu så jag eventuellt räknas till de levande innan jag går och dör. Vet ni vad? Vi ska ta och börja med lite chattbingo. Har ni sett... jag har en massa progress bars här. Jag behöver att ytterligare 196 personer som inte har skrivit någonting i chatten skriver någonting i chatten. Och jag behöver att det här sker omedelbart. Karin var upptaget. Olden Boring igen. Paus 82. Trevligt. Li. Vad är det här för Li? Är det här den Li jag tror att det skulle kunna vara? Är det här den Li som har fått PM från Torsken i Malmö? Någonting i chatten från... Är det... Vad fan? KI39S? Det där... Är det, uff, det känns som att det skulle kunna vara något obehagligt. Det här vill jag inte vara med om. Oh. Du ska få en present av mig. Jag hatar det här interfacet. Är det för att jag har... Hade jag caps lock på? Är det därför den håller? Är det en versalkänsla? Är det så efterblivet? Vad är det som händer? Hur kan det vara så här? Nej, jag vill dö. Jag vill på riktigt dö. Nej, då blir det inget. Då skiter vi det. Oldenborg, ja, du kan absolut gå och lägga dig. Vad händer egentligen när du fyller dina progress bars för achievement? Nej, det händer ingenting. På... Fem timmar streamade och 75 följare. Då kunde jag klicka på en knapp och sätta igång prenumerationer. Och när jag fyllt alla de här progressbaren så då får jag skicka ett mail till Kick. Och så händer det kanske någonting. Jag vet inte vad som händer. Och sen har man nya progressbaren som fylls parallellt med de här. Progressbaren som är så jävla gott. Åh, oh, wow. Men nu måste vi måste fatta ett beslut här. Tycker det är lite perverst att komma in i chatt och bara nu går jag och lägger mig. Så kan man inte göra. Jag fattar inte varför ni är så jävla besatta av Paolo. Det är kanske världens tråkigaste människa. Jag älskar verkligen inte Paolo alltså. Jag tycker det känns som att har man sett en Paolo-video så har man sett alla. Randy Klaget, välkommen till festen.
Är det någon av er som ska göra någonting spektakulärt nu i påsk? Jag brukar aldrig göra någonting nu i påsk för att jag tycker att det är en av de mest meningslösa högtiderna som finns. Jag kan tänka mig att äta orimliga mängder ägg med majonnäs och kaviar. Men i övrigt så är jag inte så jävla engagerad. Kasselstrand ser det ut att bli. Det är sjukt. Räkor på påsk. Jo. Plantera och göra vårfint på balkongen. Premiärgrilla i fred skulle vara något. Äta sill och spela Siege. Siege, som i CS-banan Siege. Bjuda vänner på middag. Ägg, majonnäs och räkor. Ägg, majonnäs och räkor, det är ju en räkmacka. Träna, vad lever du för jävla liv? Rainbow Six Siege, ja okej, det var lite rimligare. Jaha, ni vill ha Kasselstrand, vad sjuka ni är. Jag tror inte att den här, när han är, jo vi kan börja med den här där han är cringe och se om man orkar med det. The founder of Alternative for Sweden, Gustav Kasselstrand. Hur menade de? Eller liksom, vad menas med det här låtvalet? Aerosmith och Run DMC, Walk This Way. Varför? Vad är kopplingen till någonting? Alltså liksom, europeiska identitärer och olika typer av fascister som sitter här i Amsterdam och snaskar kotte på varandra. Varför lyssnar ni på den här låten? Vem av er kom på så här? Ja, men den här, honom ska vi ha. Det är psykos. Det här är publicerat för 2 dagar sedan på Sunt Förnuft med Gustav, som är Gustav Kasselstrands YouTube-kanal. Och jag vill också passa på som vanligt. När en lollkossa bjuder på lols, då måste man bjuda lollkossan på likes. Så unna er att gå in där och klicka like till Gustav så blir han glad. Vad har jag ens satt för... Hallå? Äntligen med Paolo Roberto. Äntligen mer Gustav Kasselstrand. Klart grabben ska ha en like, ja, det är rätt. Alltså även om man hatar någon, eller tycker att någon är en pajas, eller bara vill dem illa, det är klart att de ska ha en like också. Jag vill inte att han är ute i världen och säger att han är från Sverige. Nej, alltså någonting som jag tänkte på när jag botaniserade runt lite grann bland hans videor, det är att det börjar kännas som att hans ålder kanske har börjat hinna ikapp honom lite grann. För även om han alltid har haft liksom en väldigt mycket panna, så har han ju ändå sett någorlunda fräsch ut. Men nu är han väl, jag vet inte, han är väl typ 40 nu. Hej kära vänner och välkomna. Också ett helt sinnessjukt klipp. Jag fattar ju det så här. 1440 kan vi ta. Det där är ju liksom ett sätt att klippa och så här. Ja, här är någonting som händer. Det är en jävla mycket grejer. Wow, vad mycket action. Och så klipper man till. Ja, så här var det innan. Eller så här tyckte jag om det här efteråt. För att liksom bygga hype. Och sen fortsätter man med det som är så jävla hype. Men jag tycker att det här klippet var bajis. Och jag tycker att de här undertexterna, det känns som att är det så att Alternativ för Sveriges målgrupp är liksom 87 år och äldre, att de behöver så här stor undertext för att fatta vad fan det är som pågår och vad som sägs. För det här är för mycket. Och också, vad är det för osvensk skit med att texta när han pratar svenska?
Ska vi låtsas som att liksom alternativ för Sverige bryr sig om döva nu? Nej. Välkomna till Sunt Förnuft med Gustav som idag sänder från Nederländerna, närmare bestämt Amsterdam. Jag är här inbjuden av vårt nederländska systerparti, Forum för demokrati, och deras partiledare Thierry Baudet. Och i lördags talade jag på deras kongress inför omkring 1500 likasinnade patrioter. Så det var en fantastisk känsla att få representera alternativ för Sverige. Jag hade ju också alltså gått någon annanstans och spelat in det här om den här liksom... Ja, det ser ut som att den här jävla fågeln tänker inte hålla käft. Man kanske väntar 5-10 minuter och ser så här... Kan du vara tyst eller? Och sen upptäckte man att nej, du kan't. Och då går man bara. Sverige och få berätta om vårt parti och vårt land. Själva fundamentet för Europa, det är ju de fria nationalstaterna och den mångfald av länder, kultur. Och också våga ha någon typ av puffskydd på micken så man slipper det här jävla vindbruset. ...och språk som finns i den här fantastiska kontinenten. Det här är det Europa vi kämpar för, inte det Europa som EU försöker representera, nämligen en tanke om att one size fits all, vi ska ha en lag, en politik för alla länder, det finns inga skillnader mellan länderna, utan länderna är egentligen bara delstater till den stora superstat man håller på att bilda. Det här går emot hela Europatanken, själva fundamenten för den här kontinenten, så vi representerar en mer traditionell eller en sann Europatanke, alltså respekten för varandras olikheter. Men även om... Hur har någonsin respekten för varandras olikheter varit någon typ av europeiskt motto? Det har varit krig liksom i Europa oavbrutet hela jävla tiden de senaste 1500 åren. Om inte mer. Romarna gjorde ju ett tappert försök att liksom reda ut det så folk kunde sköta sig. Gillar ni vägar? Tycker ni om akvedukter? Nej, okej. Ni vill hellre ränna runt här som vildar. Ja, jag skiter i det då. Olikheterna finns mellan de olika länderna. Så är det också uppenbart att likheterna är mycket stora. Särskilt om vi tittar på den politiska situationen. Och det här var också ett av de ämnen jag berörde i mitt tal. Nämligen att när vänsterliberaler kuppade samhället för 50 år sedan så skedde ju inte det bara i Sverige. Det var inte så att Sverige var unikt på något sätt. Och att alla andra länder valde en annan väg medan vi i Sverige valde en mer extrem kulturmarxistisk väg. Utan det här skedde i varenda västeuropeiskt land. Det är bara detaljer som skiljer oss åt. Den stora bilden är i stort sett densamma. Och det här innebär att när jag träffar mina nederländska vänner här så förstår de i stort sett vilken situation vi befinner oss i Sverige. För deras situation här i Nederländerna är nästan identisk. Om vi pratar om först de här så kallade konservativa partierna, mitten-högerpartierna eller borgerliga partierna som inte lyckades bjuda något motstånd alls mot den här infiltrationen av samhället som det faktiskt var. Det var inte någon revolution med folkligt stöd utan det var en infiltration. Det här är bara svammel. De här partierna var alldeles för snälla, för veka. De spelade med i de regler som vänstern satte upp och så förlorade de, såklart. Sen kommer den första våg av så kallade populistiska invandringskritiska partier. De gör samma misstag, blir alldeles för snälla. De är alldeles för fogliga. Och det ser vi också när de kommer till regeringssamarbeten eller kommer nära regeringen som i Sverige. Att den förda politiken fortsätter i stort sett som tidigare. I land efter land, Italien är ett utmärkt exempel. Och därför har det nu växt fram en ny våg av partier som väl kan sägas ha ett startskott i form av Forum för demokratis bildande för 6-7 år sedan. Och sedan dess har alltså sådana partier växt fram i land efter land över hela Europa. Mer principfasta partier som inte är intresserade av att bli accepterade eller respekterade av alltså det är... Jag har märkt sedan jag började streama och, eller när jag bestämde mig för så här, ja, men jag kanske orkar fortsätta streama någonting annat än just det här, den här långa permen om vilken jävla kolossal apa Fredrik Söderholm är. När jag tittar på såna här grejer då känner jag ofta så här, vem är jag? Vad håller jag på med? För det enda jag tittar på är liksom så här, någon typ av levande kloss som står och håller upp kameran, eller håller upp mobilen och filmar sig själv och byter hand då för att han blir för trött
För att han klarar inte av att hålla upp en mobil i 2 minuter. Och så står han liksom bara och maler på om olika saker. Och liksom ingenting betyder någonting. Det är olika... Ja, och sen hände det här och då blir det ju på grund av det här så gick inte det där. Det är bara bajs alltihopa det han säger. Och de här fria fantasierna om att hela Europa blev kuppade av kulturmarxister för 50 år sedan. Nej. Som istället tänker tala klarspråk oavsett vad vi blir kallade. Och det är där vi representerar en familj här. Alternativ för Sverige ingår en mycket, mycket större familj av likasinnade partier med liknande historik. Nu börjar det regna lite här i ett mulet och blåsigt Amsterdam. Men jag tackar så mycket för att ni har tittat på den här filmen. Och så återkommer jag nu inom kort med valrörelseinformation och exakt hur turnéschema ser ut. Ha det så gott tills dess. Vi hörs. Här är en lite äldre bild, ser jag. Också så... Han ser verkligen ut som en person som så här... den som har tagit den här bilden har fått säga åt honom att le 30 gånger och varje gång misslyckas han för att han ser ut ungefär så här. Vad fan är det som händer? Kan man vara mer själlös än det här? Fy fan. Åh, gud vad skönt. Uh, 2024 04 03 28 är det idag, va? Är det 27? Minns inte. 27. Da da da. Dup. Dup. Pam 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 pam. Pam pam. Så, ordning och reda. Vi fortsätter. Nu ska vi djupdyka här i Kasselstranden. Lära oss allt om hur han lever sitt liv, hur han växte upp, vem han är, vad han vill. Let's go. Välkomna hit alla Sverigevänner. Kul att se er. Jag heter Arne Weins. Arne Weins, för er som inte minns. Va? Det är bra, tack. Svea hovrätt fastställde domen mot den högerextremen profilen Arne Wein som dött för 6 fall av hets mot folkgrupp 2023-11-08 skrevs det. Så ett halvår sedan. Och vad har han skrivit här? Jomshof har rätt. Alla muslimer beställas inför valet att återvända till sina hemländer att göra avbön och frånsäga sig sin perversa våldsideologi. Samtliga moskéer i Sverige ska stängas och sprängas. Bara en tidsfråga och jag finansierar gärna dynamiten. Och så vidare. Ja, det är... Nåja, nu är det i alla fall fastställt att 85% av överfallsvåldtäkterna görs av muslimer. Men de kodas förstås som utrikesfödda från Mellanöstern, Afrika och Centralasien. Jag kallar dem muslimer. Åh, gud. Hitler, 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 Hitler. Åh, gud vad praktiskt med de här watermarksen. Nu ser jag ju knappt det ena här uppe för att chatten ligger i vägen. Men alltså, man behöver inte ha så här många watermarks. Det räcker med, man kan bara ha ett här nere i hörnet liksom. Ja, skitsamma. Och idag har jag en stor ära att välkomna partiledaren för Alternativ för Sverige, Gustav Kasselstrand. Tack snälla. Jag tror att många är lite nyfikna på Gustav, vem han är. Hur var din uppväxt i småstaden Valdemarsvik?
Valdemarsvik, en liten kommun i Östergötlands sydöstra hörn, precis på gränsen till Småland. Jag är faktiskt född lite utanför Valdemarsvik, så jag är född i det som är Östergötlands län, men Smålands landskap. Så det finns en smålänning här, så kan ni ju med lite god vilja betrakta mig som 50% etnisk smålänning då. Även min mor är från Småland, så det är de där gränstrakterna. Men det... Kul skämt. Vad bra det landade. Tips, det finns ett underhållande 2-timmarssamtal mellan Kasselstrand och Bard. Nej. Nej, det finns det inte. Det behöver jag faktiskt inte veta om att det gör. Hatar när ljud och bild inte synkar. Jag kan fan inte koncentrera mig på vad de säger. Är det inte synkat? Det är en liten kommun som åtminstone under min uppväxt... Nej, var... det är inte helt synk. Svensk, idyllisk, inga större problem, och som idag är något helt annat, för att nu har invandringen gått så långt i Sverige att inte bara de stora städerna som har påverkats av folkutbytet, utan det syns ju mycket tydligt även i landsbygdskommuner, bruksorter. Det är väl inte riktigt på Filipstadsnivå i Valdemarsvik, men det är något helt annat än vad jag växte upp med i alla fall. Så när jag var liten så stötte man väl på lite invandrare, kanske som kom från Bosnien eller liknande, men det var inte alls på den nivå som är idag. Idag så ser du ju all... I tätorten i Valdemarsvik så bor det 10 invånare per hektar. Det bor på riktigt fler människor i mitt kvarter. Alltså. De här jävla bönderna måste ta sig samman och sluta hålla på det här viset. Och vad händer då? Vad är det som händer här? Jo, alla drar ju såklart. För det är bara skit. Ja, men vi får fortsätta höra här på invandringen förstört Valdemarsvik. Världens olika nationaliteter i en liten kommun som Valdemarsvik. Ja. Det är tragiskt. Men det var inga större problem när du växte upp då? Skulle inte tro det faktiskt. Det var nog ingenting som jag eller någon annan reflekterade över eller stötte på något sätt heller. Vem är den mest berömda personen från Valdemarsvik? Det är utan tvekan inte jag själv, utan det är inte så jättemånga kändisar därifrån, men Nils Lidholm känner väl alla fotbollsintresserade till. Sveriges största fotbollsspelare genom tiderna. Spelade i AC Milan och som var känd i kedjan Grenoli då. Ja. Så att jag hade faktiskt äran att träffa Nils Lidholm när jag var liten. Då var ju han till åren kommen och baserad i Italien, men han var hemma och hälsade på sin hembygd åtminstone varje sommar och lät sig fotograferas med fotbollsknattarna. Så det finns faktiskt ett foto på mig och Nils Lidholm. Ja, kul. Du, men sen så lämnar du. Undrar vad Nils Lidholm skulle tycka om det idag. Om man återuppstod. Fotbollsspelare som har varit ner på kontinenten, levt det bästa livet. Vet du vad? Här ska jag visa en bild på dig när du står tillsammans med en snubbe som sen blev världens främsta pannmodell. Och fascist. Ja, vad bra. Ja, men många av de här barnen som jag tog bilder med, de blev ju också normala. Så att jag tröstar mig med det. Småstaden Valdemarsvik och bet ut i världen och studerat i Tyskland, Singapore, Helsingfors och Göteborg. Hur kommer det sig? Och kan du nämna något om den här resan? Ja, det har blivit ganska många olika städer och till och med olika länder för mig genom åren. Redan. Men känns det bara som jag, kanske bara jag som är ung, men känns det som vi har några större spelare. Men du får tänka på att på den där tiden, när kan han ha varit aktiv? Han var född 22. Då är han väl aktiv på liksom 40-talet och framåt. På den tiden då sköt de väl bara från mittfält och gjorde mål hela tiden. Alla matcher slutade liksom 87-59. Under min gymnasietid så studerade jag i Söderköping som är grannkommun. Det var inte så långt steg, men någonstans så var det väl tydligt tidigt att jag kommer nog inte bli kvar i Valdemarsvik under mitt vuxenliv. Och när jag hade
tagit studenten så flyttade jag till Göteborg där jag läste ekonomi på Handelshögskolan med inriktning mot tyska, vilket ledde till att jag också hade en utlandstermin då i Tyskland, i södra Tyskland. Med ett litet avbrott då för värnplikten 2007 som jag gjorde här i närheten på Livgardet, Kungsängen. Efter min examen från Handelshögskolan så flyttade jag till Stockholm för att jobba för Sverigedemokraterna i riksdagen. Där var jag några år och blev även SDU-ordförande. Och efter att jag blev utkastad så funderade jag lite på vad jag ville göra i mitt liv. Och då hade jag ju egentligen all möjlighet att slutföra min masterutbildning. För jag hade bara tagit min kandidatexamen då från Handelshögskolan. En man med det här hårfästet har alltså lyckats bli gift. Det tycker jag är sjukt. Flämt, yikes att bli utkastad ur SDU. Känner inte du till Loren bakom Gustav Kasselstrand? Det var ju han, William Hane och ett gäng andra nötter som liksom utmanade Jimmy och hans kompisar. Jim, det är ju de fyras gäng. Det är Jimmy Åkesson, Björn Söder, Rickard Jomshoff och Kent Ekeroth. Och Erik Almqvist var väl en del av det typ innan han blev utskickad. Och Christian Westling var väl en del av det också typ innan han också gick åt helvete. När de gick runt och viftade med olika typer av järnrör typ 2010. Christian Westling, Erik Almqvist och Kent Ekeroth. Men Kent Ekeroth klarade sig för han har väl lite bättre connections i partiet. Och vet lite fler hemligheter om alla. Medan Erik Almqvist fick fly till Ungern och starta ett mediebolag med pengar han fick från partiet. Christian Westling har jag ingen aning om vad han gör idag. Men han går runt och är en förlorare. Men det kan ju... kan ta lite lore-loll. Utkastad ur SDU. Här. Titta här, vad mycket fräschare han var. Det här är då från den 21 april 2015. SVT.se. Kasselstrand och Hane utesluts. Sverigedemokraternas gruppledare i riksdagen, Mattias Karlsson, berättar nu för SVT Nyheter att ungdomsförbundets ledarduo William Hane och Gustav Kasselstrand rekommenderas för uteslutning ur partiet. Beskedet innebär slut på spekulationer om Hane och Kasselstrands framtid i partiet. Förutom Hane och Kasselstrand utesluts 6 medlemmar i partiet. Det är beskedet gav Karlsson i SVT-programmet Partiledaren. Det handlar om 15-20 olika punkter i de här ärendena. Det ska bland annat handla om kontakter med extremistiska partier i utlandet. Medlemsutskottet kommer att rekommendera partiledningen att utesluta Kasselstrand och Hane. Praxis är att inte gå in på enskilda fall. Men Kasselstrand och Hane har själva valt att föra diskussion om deras uteslutningsärenden offentligt och därför kan jag säga att de två rekommenderas medlemsutskottet för uteslutning, säger Karlsson. Officiellt beslut att man... Ah, bla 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 bla. Hane är vice ordförande för Stockholms ungdomsförbundet samt ledamot, fullmäktigeledamot i Stockholms stad. Kasselstrand valdes ordförande för SDU 2010. SDU har vid flera tillfällen öppet framfört avvikande åsikter mot moderpartiet. Så de fick ta sitt pick och pack och gå. Och sen så startade de Alternativ för Hitler. William Hane är ju också, han är väl mest känd som den sköna killen som startade ett handelsbolag eller något annat efterblivet och importerade en massa masker, ansiktsmasker från Kina i början av covid som han sen försökte kränga för psykospriser. William Hane säljer masker kanske? Expo. Från 20 mars 2020. Alltså det här är ju... Det här ansiktet. Det är så tydligt vad det som pågår där. Hane säljer skyddsmasker kritiseras hårt. William Hane, vice partiledare i högerextrema Alternativ för Sverige, har startat ett företag som säljer ansiktsmasker för 249 kronor styck. Maskerna påstås vara av den standard som rekommenderas för sjukvårdspersonal som arbetar med coronasmittade. Inom extremhögern är kritiken mot AFS-toppen hård. Det här är då publicerat den 18 mars 2020, så nästan exakt 4 år sedan. Ansiktsmaskerna säljs via sajten skyddsmask.com, rapporterar Aftonbladet. Den finns väl gissningsvis inte kvar.
Nej. Web Archive. Vi tar den första. Det här är ju samma datum, 18 mars, samma datum som som den här artikeln publicerades, och det är första gången den är crawlad, och då är det tvärdött. Men har den kanske dykt upp senare? Nej. Okej, okay. Crawlad första gången samma dag som den här texten publiceras, och typ 2 veckor senare så är sajten död. Vad bra det går. Ansiktsmaskerna säljs via sajten skyddsmask.com, rapporterar Aftonbladet. De kanske har lite screenshots då. Nej. För jävla ruttna. William Hane säger till tidningen att han har satsat större delen av sina besparingar i företaget. Hans anledning är att han tycker att Sverige har en dålig smittskyddshantering med tanke på coronavirusets spridning. Om jag inte hade tagit enorma personliga risker hade det funnits några tusen färre andningsskydd i Sverige, vilket kanske hade inneburit att människor i riskgrupper inte hade kunnat skydda sig från att bli smittade på samma sätt, säger han till Aftonbladet. Hanes masker med skyddsklassen FFP2 kostar 249 kronor styck. Liknande masker går att köpa i nätbutiker för cirka 20 kronor. Det är ju lite magstarkt att liksom du köper någonting från en nätbutik, inte ens från en grossist, och så 12x:ar du priset och säljer vidare. Just aspekten att Hane ska ha valt att sälja maskerna till ett allt för högt pris väcker ilska inom extremhögern. Det visar en genomgång som Expo gjort. Jimmy Thunlind, aktivist i nazistiska nordiska motståndsrörelsen, skriver till Hane på Twitter att han sysslar med folkfientligt ockrande. Det går fortfarande bussar till Finspång. Inom NMR är Finspång platsen där man säger att rättegångar i framtiden ska äga rum, där så kallade folkförrädare ska dömas och avrättas. Det är ju, Finspång är ju, mimen är ju att de ska ha rättegångarna först och sen ska de hänga folk i lyktstolparna i Finspång. Kritik kommer även från en annan NMR-aktivist som säger att Hane nu har visat sitt rätta ansikte och illustrerar det med en antisemitisk bild. Inom nyfascistiska nordiska alternativhöger drivs det friskt med William Hane som beskylls för ockrarbeteende, att profitera på människors rädsla och Bert Karlsson-kapitalism. Anhängare har också startat parodisajten toarulle.nu som är i raden av skämt om Hanes skyddsmaskföretag. Skänkskydd. På eftermiddagen efter att William Hanes företag uppmärksammats i medierna och kritiken tagit fart tog AFS partistyrelse på partiets hemsida att skrev AFS partistyrelse på partiets hemsida att partiet erhållit en donation omfattande ett parti andningsskydd som man ska skänka till personal på äldreboenden. Så här skriver Folkhälsomyndigheten på sin sajt om munskydd. Skyddar munskydd mot covid-19? Nej, munskydd skyddar inte den som är frisk mot covid-19. Däremot kan den som är sjuk till viss del skydda sin omgivning från att vätskepartiklar sprids vid till exempel hosta och nysningar. Så det är sagan om hur han kom att sitta här och se ut på det här viset. Se så här uppgiven, trött och ledsen ut. Med ett hårfäste som börjar någonstans här bak i nacken. Göteborg. Sen valde jag att... Vi kommer tillbaka lite grann till de här grejerna. Precis. Men du är väl en svensk nationalist? Absolut. När blev du det? Vilken ålder? 15 år kanske. Någon särskild händelse eller? Ja, jag skulle nog bara säga att jag fick ett uppvaknande där. Exakt vad det var kan jag nog inte säga. Eller kan inte säga att det är en isolerad händelse. Men jag började tidigt se att det pågår en politisk förändring i landet. Jag kunde se det bara jag åkte bussen in till gymnasiet. Jag ibland kunde finna mig som ensam svensk
på vissa bussar. Och övriga personer var araber och afrikaner. Det känns så himla osannolikt att det liksom Valdemars Mik med ett par tusen invånare. Så helt plötsligt så är det liksom bussar fulla av araber och afrikaner. Det här har ju inte skett. Det här är ju någon typ av fantasi. Och som 15-åring börjar fundera över att det är inte ganska sjukt att man åker till och med mellan två landsbygdskommuner och finner sig själv som minoritet i det här sammanhanget. De var på väg in till den större staden Norrköping, men tidigt började jag känna att det här är inte naturligt. Ja. Vad är det som är på väg att hända? Och i takt med att jag började fundera kring de här frågorna om Sverige, den svenska nationen, så sökte jag också då politiska alternativ, och då hittade jag Sverigedemokraterna. Det var kring 2004. Så jag såg att det fanns ett parti som alla hade förtigit. Ingen lärare pratade någonting om. Och så hittade jag att det finns ju ett motstånd mot det här. Så anledningen till att ingen pratade om Sverigedemokraterna 2004 var ju för att de var liksom ett promilleparti. I skolan så kanske det är mer intressant att prata om riksdagspartier och partier som har en reell chans att komma in i riksdagen. Eller partier som har varit med i riksdagen men åkt ut. Han sa 2004, Sverigedemokraterna väljer stöd 2004. Nej, jag vill inte ha det så här. Det kanske står någonting här. Ja, 1,1% i Europaparlamentsvalen. Här 2006, 2,93% i riksdagen. Så gissningsvis så låg de väl någonstans under 2,93% 2004. Det är kanske inte ett parti man pratar jättemycket om och bryr sig jättemycket om i Sverige. Och särskilt starka var ju de då i Skåne, Blekinge och så vidare, och väldigt mycket mindre upp i den här delen av landet. Men jag såg ju vartåt det barkade, att det här partiet har potential. Kombinera detta också med att jag visste att jag var EU-motståndare, tyckte väldigt illa om Europeiska unionen, och då drev de också EU-valrörelsen samtidigt, och det förstärkte mina sympatier för Sverigedemokraterna. Och kan säga en faktor också var att när jag gick i gymnasiet, då hade man besök av socialdemokrater och moderater som skulle berätta om hur bra det var med euron för Sverige 2003. Och alla sa exakt samma saker. Man använde exakt samma ord, samma argument. Det var helt omöjligt att märka någon skillnad på socialdemokrater och moderater. Ja. Så att när andra elever, ungdomar intresserade sig för MUF eller SSU, så var det totalt ointressant för mig. Jag behövde något helt... För det enda han kunde tänka på, det var vilken valuta ska Sverige ha? Att flera partier använder samma argumentation för eller emot någonting, det kan ju vara för att liksom, som för- och nackdelar med att använda en viss valuta, det pratade vi om här om sistens. Alltså liksom, det är inte som att du behöver sitta och gissa så jävla mycket. Ett annat sökte någonting. Ja, var det motståndare redan från början? Det var ju mest frihandel och standardiseringar. Det talade om i början samarbeten, på mjuka samarbeten. Jag röstade ju för, men det skulle jag inte gjort om jag visste vad jag vet idag. Men, ja, du får syndernas förlåtelse. Reagerade du redan då? De sålde ju in det till oss på ett fullt sätt. Absolut. Jo, nej, men verkligen. Det var en helt annan politisk debatt då. Och invandringen existerar väl överhuvudtaget inte som debatt, åtminstone inte nu. Är det så man blir politiker? Kolla vilket parti man har bäst chans att toppa i. Ja, det finns ju illvilliga tungor som har påstått att det var så Nyamko Sabuni kom in i politiken. Allegedly. Men det är väl ett jättebra sätt. Alltså, det är väl svårare i de större partierna. Typ sosse, då måste du ju liksom ha gått med SSU när du var 3 år gammal och slickat rätt röv i 20 års tid. Och sen är det fritt fram. Jag var liten, jag
minns bara att Folkpartiets språkkrav väckte ramaskri, och det uppfattade man då som att Folkpartiet var ett invandringskritiskt parti. Så att det krävdes ju väldigt lite i debatten då i början av 2000-talet för att framstå som att man var invandringskritiker, och många partier använde ju det där för röstfiske, inte minst då Folkpartiet. Ja. Men i grund och botten så var ju det ett problemparti, precis som alla andra partier, som orsakade gigantisk skada för Sverige. Men som sagt, jag kan väl säga att jag i grund och botten har kvar samma uppfattning som jag hade när jag var tonåring och inte hade utvecklat mina tankar så mycket och kanske inte riktigt hade förstått hur allting hänger ihop. Och världen har ju förändrats sedan dess, men jag vill nog hävda att jag har gjort ganska små positionsförflyttningar sedan dess. Ja, frågan om det är bra eller dåligt. Det får var och en bedöma, men jag tycker väl att det finns en fördel i att man kan säga att man tidigt hade en uppfattning och att man har stått fast vid den. Givetvis med en del justeringar. Man har ju... jag tror vi är ganska många som kan säga att vi har ändrat uppfattning sedan tonåren. I alla fall jag. Mm. Okej. Jaha, men du blev ordförande för Sverigedemokraternas ungdomsförbund. Jajamän. När blev du det? Det blev jag 2011. Jag blev ju vald till vice ordförande för SDU 2010, precis efter SDs riksdagsinträde. Då var William Petzell ordförande. Han lämnade sen på grund av missbruksproblem. Just det, William Petzell. William Petzell, för er som inte vet. Eller hette han? Jo, där. Ett riktigt jävla skåp alltså. Petzell började tidigt missbruka alkohol och fick antabus redan som 17-åring. Han hamnade i tillnyktringscell flera gånger under uppväxten. I sitt politiska arbete upplevde han stress och hade svårt att sova, varför han fick insomningstabletter. Efter ett knivhot ledande av ångest, han fick då ett stort antal starka lugnande benzodiazepintabletter. Med tiden utvecklade han ett svårt blandmissbruk. Han talade öppet om problemet och hävdade att han i sin politik fokuserade på just narkotikarehabilitering och utgick från egna erfarenheter. Petzell hade även kontakt med Svenska Brukarföreningen. Petzell kom inte i kontakt med läkare specialiserade på beroendeproblematik. Han och hans familj försökte få in honom i så kallad LARO-behandling, läkarmedelsassisterad rehabilitering vid opiatberoende, där man använde sig av metadon eller Subutex. Under denna tid självmedicinerade han med preparat som han köpte svart. I september 2012 hittades Petzell död i sin mors lägenhet efter en överdos. Han hade tagit stora mängder av benzodiazepin Iktoviril, ja. Men även lyrika och små doser av morfin. Familj och vänner menar att dödsfallet skedde på grund av att Petzell ej fick den missbruksvård han enligt dem behövt. Han är begravd på Östra kyrkogården i Varberg. En solskenshistoria från Sverigedemokraterna. Då tog jag över då som tillförordnad ordförande för SDU. Så man kan väl säga att jag då gick från att vara i praktiken anonym till att bli en offentlig person på mycket kort tid. För att jag hade bara varit vice ordförande en månad eller två. Så för mig personligen var det ett enormt kliv att dels i praktiken lämna den väg som nästan alla mina vänner gick, nämligen att man skulle jobba då och få nytta av sin utbildning och så vidare. Jag valde någonting helt annat. Att jag... Var det ditt mål att ta ordförandeposten eller lyftes du fram av andra? Jag vill nog hävda att det inte var mitt mål och att jag inte hade tänkt igenom det så mycket när jag väl gjorde det, men att jag kände en pliktkänsla för både partiet och ungdomsförbundet och för Sverige, och att jag trodde att jag var den som var lämplig att bli viceordförande under William Petzell. Han hade ju mer erfarenhet och så vidare. Men sen när han var tvungen att lämna så fanns det inget annat val än att det var jag som skulle ta över det här. Men jag kan inte säga att det fanns någon långsiktig plan att det här är vad jag kommer göra med mitt liv och det här kommer påverka hela mitt liv för all framtid. Men plötsligt så finner du dig själv i en situation där ansvaret faller på dina axlar och man tar den uppgiften och växer med den uppgiften, och plötsligt så är man en offentlig person och en opinions. Är det inte väldigt mycket i den här videon som i den andra videon också, att han säger väldigt många ord men ingenting betyder någonting, man kommer liksom ingenstans. Det är som att läsa tolken. Det är bara liksom sida efter sida av att springa över en jävla äng.
hotbilder i någon utsträckning. Och plötsligt är man ute i kylan. Det hände någonting år 2015. Du hade säkert vuxit mycket som person, men plötsligt så hände någonting. Vad var det som hände? Jag vill be dig om hjälp. Vi på Frihetsnytt, vi levererar nyheter och kvalitativa filmer. Sju dagar. Vi löser det. Här, ta ju den här jävla clownen en like, hörni. Det är en värd. Klart grabben ska ha en like. Dagar i veckan. Vi lyfter fram frihetsfrågorna. Vi försöker ha en positiv nyhetsförmedling för att vi ska inge tro och hopp hos det svenska folket. Så att vi kan bekämpa finanseliten. Var med och hjälp. Finanseliten. Med ett litet eller ett större bidrag. Så vi kan fortsätta med vår verksamhet. Och framförallt att vi kan växa och expandera. Så vi kan få tillbaka det Sverige vi en gång hade. Ja, det var väl inte så plötsligt egentligen. Utan min tid som SD-ordförande var ju kantad av en del tjafs och konflikter med moderpartiet. Som bottnade i att de inte tyckte att vi skulle ha egna utspel och att vi hade gått fram i olika frågor som var känsliga för partiet. Vi skrev ett antal olika debattartiklar som irriterade partiledningen. Och vi tänkte väl inte så jättemycket på det här. Det var inte så att vi medvetet ville ha någon konflikt med SD, att nu ska vi skapa en stor, stor konflikt med SD som vi kan hålla på med i flera år. Utan det bara blev så. Ni skrev en artikel där ni kritiserade SDs Israelpolitik. Precis. Vilket är inte. Nej, den ska man inte få hitta. Sant att prata om idag. Det pågår ju krig i Israel idag, det har ni kanske sett. Men ni skrev en artikel, du gillade inte partiets hållning till Israel. Vad var det som du gillade? Vi skrev en artikel, det här är ju länge sedan. Det här är ju november 2011, då skrev vi en artikel där vi kritiserade SDs Israel-politik för att vara villkorslöst Israel-positiv. Och vi sa att vi förespråkar en tvåstatslösning. Vi har inte drivit frågan sedan dess och vi tyckte väl att den här debattartikeln var ganska nyanserad och inte alls särskilt radikal eller krigsförklarande. Men partiet uppfattade det här som ett förräderi. Hur kan ungdomsförbundet på eget bevåg gå ut och göra något sånt här? Och vi sa att ja, men titta på alla andra ungdomsförbund. De har ju också ett utrymme att bilda opinion i vissa frågor och säga att det här har partiledningen tänkt fel och här har vi ett eget perspektiv. Men det verkar ju som Israel är en helig ko för Sverigedemokraterna. Hur kommer det sig? Det var det och det är det definitivt. För att de älskar judar. Utrymme att diskutera den frågan i partiet. Absolut inte. Och vi blev ju anklagade för att vara antisemiter av vårt eget parti. Ja, det är sjukt. Det sådana motiv. Men omedelbart så fick ju vi en sådan stämpel, inte från våra motståndare utan egentligen från krafter i det egna partiet. Och sen dess så hade vi lite extremiststämpel i SDU på grund av att vi hade skrivit den här debattartikeln. Och det förstärktes genom åren genom att vi kritiserade partiet för att de hade vikt sig för ett medietryck, ett mediedrev när de sparkade ut Erik Almqvist. En av deras duktigaste, mest aktiva företrädare. Vi tyckte att man kan inte behandla sina egna företrädare så här efter ett mediedrev. Att på en dag säga att du inte är någonting värt och du ska bort härifrån. Så vi tyckte att det var mesigt av partiet att man definitivt hade kunnat rida ut den där stormen om man hade haft lite mer is i magen. Och det sågs ju som ett minst lika stort förräderi att vi då gick ut och kritiserade partiet. Så det var en rad olika faktorer och allt det här förvärrades av att partiet hela tiden skickade fram olika kandidater mot mig i ordförandeposten då för SDU. Och de förlorade alla de här striderna hela tiden. Och varje gång de förlorade så ledde det inte till att konflikten lugnade sig, att de accepterade att okej, Gustav blev demokratiskt omvald, utan det ledde till ytterligare frustration när man direkt började planera hur ska vi kunna sabotera igen eller få fram en ny ordförandekandidat. Och allt det här pågår i flera års tid. Vi driver valrörelser, vi driver verksamhet. Det låter ju så jävla dysfunktionellt. Man kan ju fråga sig liksom, varför fortsatte han med det här? Det måste ju känns helt meningslöst. Han måste ju ändå någonstans begripit att om den här konflikten pågår i flera år. Han säger 2011 att den började där. Då blev vi utsparkade 2015. Så 4 år minst. Under de här 4 åren så håller de på liksom
och har sitt lilla ungdomsförbund. Men vad tänker de sig att de ska ta vägen, han och hans kompisar, när de inte kan vara med i ungdomsförbundet eller när de inte kan driva ungdomsförbundet längre? Då måste de ju gå med i moderpartiet på något vis och liksom flyttas upp i riksdagen eller någonting. Men hur tänker de sig att det ska gå till när de har den här pågående konflikten under flera års tid? Det är inte särskilt mycket konsekvenstänk här hos Gurra. Vi når till och med 5000 medlemmar. Vilka var det som motarbetade dig? Var det ledningen, Jimmy själv eller who was it? Ja, Jimmy själv och i ännu större utsträckning Mattias Karlsson, definitivt. Ja. Tyvärr också får jag säga Richard Jomshoff, även om jag sa till Rickard, jag har kryssat dig i 2 val. Du är en av mina favoritpolitiker i SD, men Rickard var jäkligt förbannad på oss också. Ja, men du blev utesluten i partiet år 2015. Precis. Är du fortfarande bitter på de här personerna? Jag tycker nog inte att jag är så bitter faktiskt, utan att jag har gått vidare. Och jag känner mig ganska nöjd med hur det blev. Till syvende och sist, för att jag behöver idag inte ta ansvar för vad SD gör. Jag ser hur SD har förändrats enormt sedan dess. Redan då såg jag ju vartåt det barkade, att de var ett parti som inte kunde stå upp för sina egna, att man gav media alldeles för mycket makt. Och under de snart 10 år som har förflutit så har ju partiet övergivit en rad viktiga frågor. NATO-motståndet, EU-motståndet. Men varför startade du AFS? Var det revanschkänslor eller var det att det saknades politik inom SD? Alltså, om man tittar på vad vi sa 2018 när vi lanserade partiet, så pekade vi på att SD har tappat sin kraft. De har blivit mätta och nöjda och belåtna och är mer intresserade av att få leka med de andra partierna, att åstadkomma verklig förändring i Sverige. Och allt det står vi fast vid nu också. Vi menar att allt det vi sa 2018 har vi fått rätt i. Sen är det klart att givetvis får man, det ska man inte sticka under stolen med, att man får ju givetvis en viss revanschlust efter att man blir utsatt för ett sådant övergrepp. Vi blev ju karaktärsmördade av partiet. Hur är din relation till Jimmy idag? Men jag kan säga att du kan inte driva ett parti bara på att du har någon så här personlig revanschlust. Det är helt omöjligt att uppbåda energi bara på något sådant. Och det kommer alla andra människor se, att vänta, det här verkar vara någon personlig vendetta. Och det är inte tillräckligt intressant för människor att vara med i, för det ligger ju i det förgångna. Och jag vågar nog påstå att de flesta som har följt Alternativ för Sverige kan se att det här bygger på ett genuint politiskt engagemang till syvende och sist. Okay. Min relation till Jimmy, den är obefintlig idag. Och han skulle givetvis aldrig vilja ta i mig med tång då, för att uttrycka mig med Reinfeldt som Mona Sahlins ord, hur de behandlade Jim Åkesson under många år. Men emellanåt så händer det att man springer på någon sverigedemokrat om man är på Almedalsveckan eller igår på kyrkomötet där jag var hälsade på. Och en del undviker mig, en del kan säga hej och skaka hand med mig, men det är väldigt känsligt det där. För att det finns, alltså, Sverigedemokraterna är ett väldigt splittrat parti. Där finns det personer som på allvar hyser allvarliga antipatier mot Alternativ för Sverige och mot mig. Och tycker att vi har bara saboterat för SD. Vi får gå vidare. Men kort bara, där har du också personer som är starka sympatisörer av AFS. Men det är svårt för dem att visa det här, för att det finns en övervakningsmekanism i partiet där folk kan bli angivna. Ja, nu går vi vidare, vi måste hinna med. Varför vill Arne inte prata om det här? Det känns som att Arne är någon typ av kontrollerad opposition. En SD-bott som är ute efter Gurra. Visste ni för övrigt att Gustav Kasselstrand har en tvillingbror? Som lever ett till synes normalt liv, som en normal person. Barack Obama fruktansvärt. För 10 år sedan när Barack Obama var i Stockholm. Barack då sa Obama. Så här: jag skulle hellre välkomna Vladimir Putin. Mm. Vad menar du med det? Och står du för det uttalandet idag? Ja, jag har inte tagit bort tweeten och det kommer jag inte göra heller, trots att de har sagt åt mig att jag måste göra det. Så jag vågar nog säga att idag absolut så är jag bakom det. Det är klart att det finns större behov att bjuda in Vladimir Putin än att bjuda in Barack Obama. Särskilt med tanke på att vi har ett krig i Ukraina som på något sätt måste lösas. Så ja, jag vågar nog sticka ut hakan och säga att Sverige idag borde verka för en bättre dialog med Ryssland och med andra länder. Det känns lite fattigt och gömma sig bakom det här med att man liksom vill få stopp på ett kriget i Ukraina och man vill ha dialog och bla bla bla. Så vi kan bara säga att de tycker att Putin är toppen. Det är väl inga konstigheter.
Mässan måste få in 2 miljoner kronor för att kunna anordna en ny mässa med 5 000 personer. $400 per person. Men då tar de väl inträde också liksom. Jag vet inte. Nej, det känns dyrt. Finland så sent som fram till nyligen hade ett toppmöte med Donald Trump och Vladimir Putin där man var stolt över att man kunde fungera som en plattform eller ett land. Det här är ju, nu har han ju verkligen virrat bort sig. Från att ha gått till att jag tar hellre emot Vladimir Putin än Barack Obama till att Finland var stolta över att de var värda för ett toppmöte mellan Rysslands president och USAs president. Inte att de gjorde någon typ av val, att de hellre valde Putin. Det här är ju två helt olika saker han pratar om. Men han vill ju gurgla Putin. Det är ganska tydligt. Ett neutralt land som innebar att de två största stormakterna i världen kunde föra dialog med varandra. Det var ju någonting positivt. Ja. Det var inte dåligt. Så att, ja, om du vill ha ett ja eller nej svar, står du fast vid skiten? Ja, det gör jag. Okej, vi hör. Du är en ganska tuff kille jag sett på videoklipp och så. Du vågar konfrontera hetska motståndare på torgen och överallt. Är du rädd någon gång? Nej, det är jag nog inte faktiskt. Jag har märkt att när det blir upplopp på våra torgmöten, då är jag i mitt esse verkligen. Det är enklast att tala då. Det brukar inte bli upplopp, men när det väl har blivit det så har det varit ganska enkelt att tala faktiskt. Och man har fått lite extra adrenalin. Så jag brukar nog inte bli rädd i stridens hetta. Du ska till rätten nu. Stridens hetta, lugna dig. Precis. Ja, jag blev mordhotad på Arlanda förra året under valrörelsen och den konfrontationen gick väl inte riktigt som den här kulturbrikan hade tänkt sig då. Jag trodde kanske inte att en politiker hade kraft nog att sätta honom på plats. Det blev inte våldsamt på något sätt. Det behövde inte bli det heller. Det räcker med att med ord bemöta de här hysteriska människorna. Men han ska faktiskt upp i rätten här och jag också. Och han är ju åtalad för olaga hot. Så vi får se, det är ju nu i oktober. Och det är faktiskt dokumenterat på film till och med. Så han, det är dokumenterat han, på film. Han är inte klar. Jajamän. Ja, det är härligt. Man dödshotade Gustav Kasselstrand. En 20-årig man döms för olaga hot mot Alternativ för Sveriges partiledare Gustav Kasselstrand. Jag dödar dig, jag slår ihjäl dig, sa mannen bland annat när de möttes på Arlanda förra året. Fan, jävla idiot. I straffet 100 dagsböter väger tingsrätten in att Kasselstrand provocerat mannen genom att säga åt honom att åka hem. Händelsen inträffade på Arlanda den 1 maj 2022. Den då 19-årige mannen som kände igen Gustav Kasselstrand gick fram och bad att få ta en selfie med honom, vilket de gjorde. Därefter uppstod tjafs mellan dem. Sedan mannen kallat honom för jävla horunge tog Gustav Kasselstrand upp sin telefon och började filma. Filmen börjar med att den unge mannen håller upp långfingret mot Kasselstrand och säger något med knulla hela din familj. Varpå AFS-ledaren svarar, något annat du vill säga till svenska folket? Knulla alla dina döda. Ta bort din lur, säger mannen. En av mina största x, det är folk som säger lur. Det är verkligen pundarbeteende att kalla mobiltelefoner för lur. Senare, när mannen tar upp sin egen telefon för att i sin tur filma Gustav Kasselstrand, noterar Kasselstrand att mannens händer skakar och säger att det är för att han är rädd. Jag är arg, jag dödar dig, jag slår ihjäl dig, svarar mannen då. Kasselstrand, lyssna här, du kommer hit till mitt land och kallar mig fula saker. Du tror att du bestämmer i det här landet. Därför du är horunge, du är fascist, säger mannen. Tjafset fortsätter och Kasselstrand säger efter en stund, tror du jag är rädd för missanpassade invandrare? Åk hem till ditt land om det inte passar i Sverige. Mannen säger då att han ska knulla hela din släkt innan han går därifrån medan Kasselstrand fortsätter filma honom. En något redigerad version av filmen används i AFS valkampanj 2022. Partiet beskriver sig som nationalistiskt och har en starkt invandringskritisk profil med bland annat ett program för omfattande återvandring. Rätten. Syftet var att skapa otrygghet. I rätten har mannen sagt att han sa saker han inte menade i panik när han såg att Kasselstrand filmade eftersom han visste att liknande material publicerats tidigare. Gustav Kasselstrand har sagt att han filmade eftersom han ofta får ta emot hot och ville dokumentera.
I den stunden hade han ingen tanke på att använda filmen som kampanjmaterial. Han upplevde att situationen var otrevlig och kunde leda till fysiskt våld. Enligt Attunda tingsrätt framstod det som att mannen som sökte konfrontation med Kassestrand framstod det som att det var mannen som sökte konfrontation med Kassestrand och att det var fullt rimligt att AFS-ledaren uppfattade mannen skulle kunna bli fysisk mot honom. Tingsrätten skriver vidare. Syftet med konfrontationen från mannens sida måste också ha varit att Gustav Kassestrand skulle känna någon form av otrygghet på grund av sina politiska åsikter. Sammantaget leder det rätten till bedömningen att hoten var ägnade att framkalla allvarlig rädsla hos Gustav Kassestrand på det sätt som avses i straffbestämmelsen om olaga hot. Mannen döms till 100 dagsböter om 140 kronor för 14 000 kronor. Tingsrätten konstaterar att hoten är allvarlig och att det är förvånande att det var en partiledare banden hotade, men att straffvärdet sänks av att Gustav Kassestrand provocerade honom med att säga saker om att mannen skulle åka hem och liknande. Av samma skäl avslår tingsrätten Gustav Kassestrands skadeståndsyrkande. Ja, kul. Men lur är mycket värre. Alltså padda, det är mer någonting som liksom... Både Henrik och Sanna säger padda. Jag brukar nog säga tablet. Eller liksom, jag vet inte, när, om jag någonsin säger någonting så säger jag nog tablet. Men när i livet pratar man om liksom någon typ av enhet på det viset? Jag tror att det handlar om att det där är någon så här mammis grej. För att barn behöver enkla ord. Padda är ett bra ord. Du, en fråga som du driver väldigt hårt med AFS är ju det här med återvandring. Mm. Kan du berätta för mig hur du har tänkt att det här ska fungera i praktiken? Och hur många ska ut? Ja, så problemet är att Sverige idag genomgår ett systematiskt folkutbyte där det svenska folket, de etniska svenskarna, kommer att bli en minoritet i sitt eget land. Och det är glasklart. Det är ett matematiskt faktum som inte går att bestrida överhuvudtaget. Med tanke på att vi kommer ha en situation där vi är minoritet i vårt eget land så kommer det bli gigantiskt mycket svårare för svenska folket att styra det här landet utifrån våra egna intressen. Det kommer bli ett sönderslitet land. Och om man vill undvika det här stadiet från att inträffa eller göra vad man kan förhindra det, då måste man ha en seriös återvandringspolitik som inte bara stoppar utan också reverserar folkutbytet. Jag nöjer mig inte med att vi stoppar folkutbytet till den nivå det är idag. Då har vi kvar den här situationen som råder nu. Ingen är nöjd med den. Vi kan inte acceptera att det blir inte bättre än vad vi har det nu. Vi vänjer oss vid att det här blir laglöst land som påminner om en maffiastat i Latinamerika. Så jag menar att man måste ha en omfattande återvandringspolitik för att återställa Sverige till vad det var kanske någon gång på 80-talet. Givetvis finns det invandrare även i ett sånt Sverige. Men de minoriteterna är så... betydligt mycket mindre idag och de kommer huvudsakligen komma från länder som är närmare oss kulturellt. Ja. Och hur många ska AFS skicka ut? Nu kommer vi till det verkligt intressanta då, att om man ska åstadkomma en så stor återställning av Sverige till vad det var tidigare, då måste man ju ha en ganska långtgående återvandringspolitik. Då räcker det inte med att bara utvisa utlänningar, inte bara med att utvisa kriminella, utan då måste man utvisa hundratusentals invandrare även som har medborgarskap och till och med invandrare som har fötts i Sverige med svenskt medborgarskap. Andra generationens invandrare. Men hur gör man? Jag såg att de skickade ut 26 iraker. Det kostar enorma pengar att flyga med vakter och bla bla. Mm. Men hur får man ut 500 000 personer? Ja, alltså, man kommer till att de skickar ut 26 iraker och alla jublar av fantastiskt paradigmskifte. Och i år har vi hittills, alltså fram till september, delat ut 1700 medborgarskap till just iraker. Så att det liksom sker ett gigantiskt nettoinflöde av iraker och andra invandrare som vi inte vill ha i landet. Oj. Hur får man ut dem? Alltså, det tror jag blir den absolut minsta frågan. Alltså, i Sverige finns ju logistisk, organisatorisk kapacitet att genomföra den här typen av operationer. Så om viljan finns så skulle själva planen vara väldigt enkel. Men det är hårda tag alltså. Det här är ju också... Alltså det är svårt att argumentera för att man inte är rasist och fascist när det är liksom... Men medborgarskap betyder ingenting. Född här och svensk medborgare, nej men du får åka ändå. PGA,
Ja, varför? Det är oklart. Och samtidigt sitter han och grinar och säger, nej, men det här vi skrev om Israel, absolut inte på grund av antisemitism. Hur kan du säga så? Jag skulle aldrig... Du tror inte på ekonomiska incitament att man köper ut dem? Nej, det blir så svårt att rikta de här ekonomiska incitamenten till de personerna med tanke på att de är medborgare. Så du måste ändå ha någon form av system som gör skillnad på de här medborgarna jämfört med, ska vi säga, klassiska svenskar eller invandrare som vi vill ha kvar i landet. Så därför är det väldigt svårt att säga, dra in bidragen så åker de hem. Det är alltså, folkutbytet har blivit så institutionaliserat i Sverige att vi är ju i en oändligt mycket värre situation än vad många vill inse, alltså, med tanke på medborgarskapen som delas ut. Och det gör det här väldigt komplicerat. De har ju verkligen satt oss i klistret, och det gör att jag, som kanske är den enda, jag har garanterat den enda partiledare och en av få politiker i Sverige som ens har gett mig in på att försöka presentera en plan för hur vi kan ta oss ut ur det här, kommer givetvis stämplas som avskyvärd, extremist och rasist. För att de frågor eller de förslag jag har uppfattas ju som särskilt då från det politiska etablissemanget, uppfattas ju som hårresande. Att man skulle kunna utvisa så många människor. Men jag menar att om man inte presenterar en plan för återvandring, ja, då accepterar man ju att svenskarna kommer att bli en minoritet i sitt eget land. Tror du att Sverige kan räddas? Du pratar om att återställa... De här jävla boomerfrågorna. Vad kan vi göra? Kan vi göra någonting alls åt det här? Eller är det bara lägga sig ner och dö? Måste ändå säga att jag har en del att tacka Kasselstrand för. Jag gjorde en reaktionsvideo som är min hittills sedda killen säljer. Är du en sån där TikTokare eller? Folkhem, 80-talet. Tror du att det går? Jag tror att Sverige kan räddas från det nuvarande tillståndet. Nej, gubben har inte skottsäker väst. Han har bara haft råd att äta sig mer än mätt under årtionden. I stor utsträckning. Men Sverige kan inte räddas i den bemärkelsen att vi får tillbaka Sverige som det var på 50-talet. Det vågar jag nog säga är omöjligt. Du kan inte göra precis allting ogjort. Men du kan göra tillräckligt mycket ogjort för att vi ändå ska kunna känna att det här är vårt land, det här är vår kultur, vi är herrar i eget hus. Men helt och hållet går det inte vrida tillbaka klockan. Ja. Vad tycker du vi ska göra med de som bär ansvaret för det här? Tänker du, häng dem högt! Och medier. Ska de straffas? Ja, självklart. Alltså, riksrätt, straffrättslig riksrätt är ju den yttersta formen av ansvarsutkrävande från ett folk mot sina politiker. Och jag menar att de politiker som ligger bakom det här experimentet, de har verkställt det här. Men det här, tillbaka till 80-talet, jag vet inte om det var så kul. Jag vet inte om ni har hört en podcast som heter Haveristerna. Där har vi pratat om det här ett par gånger förut. Liksom, med att de här människorna ofta vill tillbaka till 50-talet som aldrig fanns. Och pratar man om 80-talet, alltså 80-talet var ju helt jävla bedrövligt. Men särskilt Gustav uttryckte ju lite grann en önskan om att ta sig tillbaka till 50-talet, men han accepterar att det inte går. Men 50-talet, vad var det som var så jävla bra med 50-talet? Det är ju den här liksom 10 år av efterkrigstiden som de här människorna längtar tillbaka till så himla himla mycket. När män var män och kvinnor bara gick hemma och städade, tvättade, tog hand om barnen dagarna ändå. Man kunde leva en hel familj på en lön. Men jag vet inte, det är ju inte så mycket, det är inte invandring som har förstört det, utan det är ju att reallönerna inte har följt med produktiviteten. Att kvinnor kanske också vill göra något annat än att bara föda barn och ta hand om barn. Kanske vill ha ett liv. Kanske vill åstadkomma andra saker. Och sen också liksom, vi lever i ett samhälle. Samhället förändras. Man får liksom acceptera det. Och det är klart att det går väl att göra saker för att se till att integrationen funkar bättre. Och man kan väl hålla på att diskutera hur hög invandring ska vi ha, hur hög nettoinvandring ska vi ha per år, klarar vi av att integrera så här många människor och så vidare och så vidare. Men det här är liksom så här, men vi ska skicka hem 100,000-tals människor, det här är bara fria fantasier. Hur fan ska det gå till? Vi har logistisk kapacitet att göra det. Du har inte bror.
Det är liksom som att han tror att han är robot Gilliman, men han är inte. Han är verkligen inte det. De har slagit ner all debatt. De har gjort det här utan något som helst folkligt mandat. Jag fortsätter tjata om folkomröstningen i Sjöbo 1988, för den säger det mesta om vilken syn man har på folkligt medbestämmande. Den slog man ner, försökte slå ner med brutala medel från politiker, myndigheter, media. Eftersom den ju visade, eller skulle riskera att visa, att svenska folket inte alls med på det här politiska projektet. Och så blev det också, 70% röstade nej, och det skulle såklart ha blivit mer eller mindre liknande resultat i varenda kommun i hela Sverige. Såklart! Men som av en händelse så fick ju ingen mer kommun rösta om det efter det, eller vågade inte rösta om det efter det. Så att jag menar att man kan belägga att det här har skett utan folkligt mandat, det har genomförts i tysthet, och det innebär att... Det här är ju lite grann för att han inte fattar... Det är kul att liksom vara politiker men inte fatta hur representativ demokrati fungerar. Det mandat som politikerna har haft att genomföra det här är ju att den här typen av samhälle bygger man inte på liksom en mandatperiod. Utan det tar ju årtionden. Och man kan ju låtsas som att svenska folket inte har fått rösta för just den här grejen, för att vi inte lever i knapptryckarnas Sverige där man får rösta om varenda jävla grej som sker hela tiden. Men det betyder ju inte att de inte har haft möjlighet att rösta på säg Sverigedemokraterna i liksom 35 års tid. De har bara inte gjort det. För att det var andra saker som spelade större roll. De inte har haft någon rätt att göra det här. De har stridit mot... Att Sjöbo nämns, är det en ny chattbingo kanske? Flera grundläggande bestämmelser i grundlagen. Till exempel att all offentlig makt utgår från folket. Och riksdagen är folkets främsta företrädare. Det är ju portalparagrafen. Nästa paragraf skriver att den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning. Vi har inte haft någon fri åsiktsbildning i landet heller. Och jag menar att man skulle vara tvungen att återinföra en riksrätt som gör det möjligt att åtala och döma de politiker som bär det största ansvaret för det här samhällsexperimentet. Är du för dödsstraff? Ja, jag är för dödsstraff. Okay. Dock för vålds- och sexualbrott. Ja. När det gäller politiker så kanske det är tillräckligt med fängelse nu i vissa fall. Nu börjar tiden rinna mot sin slut här. Men som politiker så har han ju fått föra sina åsikter. Men jo, nu dödsstraff. Ska vi prata om något riktigt allvarligt viktigt. Vi börjar ju prata om sport. Och nu frågar jag dig på en skala 1-10. Där 10 är världsklass och 1 är nybörjare. Hur bra är det i tennis? Om 10 världsklass och 1 nybörjare. En femma. Stor ord. Mm. Hur ofta spelar du? Alldeles för sällan. Särskilt när jag har 2 barn också, familj som tar det mesta av min tid. Men jag har svårt att hitta en tennispartner som är på min nivå, som inte är för bra och inte för dålig. Som det är någon här som är ganska bra på tennis utan att vara elit. Så hör av er till mig så kan vilket, vi spela. Vilket är ditt bästa slag? Forehand utan tvekan. Okej. Okay. Tack. Det var jättetrevligt att du kom tack hit. Snälla. Tack så mycket. Jag skulle säga att Arne Wiens är en riktigt dålig intervjuare. Kan han svara på frågan om hur återvandringen praktiskt ska gå till? Vem ska bekosta flygplanen? Eller har han tänkt att Fabian Fjelling ska ta en flygmaskin och göra det gratis? Jävlar vad korkad den är. Ja. Alltså 500 000 människor. Det känns som att det kommer vara dyrt. Undrar vad det skulle kosta. Vad kostar det liksom att en... Säg att alla personer som ska återvandra är frivilliga, går med på det här och liksom... Polisen behöver inte lägga en massa tid på att leta upp dem och förvara dem innan de ska åka, utan de bara dyker upp på Arlanda på utsatt tid och så ska de flygas dit de ska. Vad ska vi räkna på? Typ 10 000 per person. Vad blir det? 500 miljoner. 40 000 miljarder. Hallå? Jag tänker inte, jag orkar inte räkna det. Det får vara. Jag tycker, med den här videon så tycker jag att Frihetsnytt lite grann har straffat ut sig.
Ju mer vi tittar på Frihetsnytt, desto mer vill jag skjuta mig själv för att det är så jävla dåligt. Det är dåligt producerat, det är dåliga intervjuer, det är dåliga gäster, det är dåliga intervjuer. Allting är bara skit. Åh! Oh. Okej. Vi kör en till omröstning. Så går jag och hämtar någonting att dricka så länge. Nu ska ni få ett tillval. Kasselstrand är vi klara med. Alexander Bard pratar om att hora. Nej. Alexander Bard pratar om att hora. Persson och Allard suger av varandra. Paolo pratar om vikten av att jobba hårt så att man kan köpa sex. Och som vanligt, om du inte har skrivit någonting i chatten så måste du skriva någonting i chatten. Annars blir jag galen. Om du inte följer kanalen så måste du följa kanalen, annars blir jag galen. Men det är allt ni behöver göra. Det räcker. Just det, jag har ju lagt till en till emote. Som alla kan använda. Det är en Alexander Bard. Om man redan har och gör, då är man klar. Då behöver man inte göra någonting, Achilles. Då behöver man bara fortsätta leva sitt allra bästa liv. En undran som jag har. De som är födda här men som inte har cancerblek hud som jag. Dessa vill ju, vill de också tillbaka. Alltså de vill skicka alla tillbaka åt helvete bara. Egentligen så om Gustav Kasselstrand och liknande liksom skåp fick välja, då skulle de väl egentligen bara låta hela världen passera. Hela Sverige får bara gå förbi medan de sitter på en tron och så bara swipar de vänster höger som om de satt på Tinder. Nej ut, nej ut, nej ut, du får stanna. Nej ut, du får stanna, du får stanna. Nej ut. Och så håller de på så där. Nej, det där är den första bard-emoten jag fick. För att emotesen måste vara 500 gånger 500 pixlar max och fyrkantiga max 1 megabyte. Men jag kan ju säga, det var ju det här med nu ska vi se, vad fan är den här skiten? Vill ni ha det så här ljust istället? Ja, nej, men då får ni ha det så här just. Det går bra. Just det, jag skulle hämta något att dricka. Jag har inte gjort. 40% vill se Alexander Bard prata om att hora. Då gör vi det. Men jag hann ju inte gå och hämta någonting att dricka medan ni röstade. Så att ni får en chans att göra vad fan ni vill i en minut medan jag går och hämtar någonting att dricka. Och dagen till ära så har jag också på mig kortbyxor. För Alexander Bards skull. Det är inte fönster här bakom. Jag har en vägg precis framför mig. En bokhylla där, fönster där. Och sen är det liksom vardagsrum, allt det här bakom.
Så att jag har satt gardiner. Precis här bakom gardinen här så är det dörr ut till hallen. Eller liksom dörröppning ut till hallen. Så jag har satt upp, eller jag har inte satt upp de här gardinerna. Felicia och hennes farsa har satt upp de här gardinerna. För att jag ska kunna ta bort allt det här tråkiga som är här inne. När jag är ute i vardagsrummet. Och för att man ska slippa se all den här skiten som är här. Med liksom bord och dator. Och alltså så mycket skit. Men också för att jag har ju ett riktigt jobb. Och sitter i olika typer av möten. Då kan jag bara dra för de här gardinerna. När jag sitter i möten. Så behöver jag inte hålla på med. Liksom, så, jag blörar bakom vad som händer. Jag behöver inte massa jävla frågor om vad som pågår. Och så där. Utan det är bara, det är helt vitt bakom mig. Bara hela tiden. Perfekt. Och sen är det väl milt ljudabsorberande också till när vi spelar in podcasten Havristerna, om ni känner till den. Det är absolut inte röd kola. Det är normal kola. Jag tror inte jag har druckit röd kola på typ... Det måste vara över 10 år. Kan vi ta 2 minuter rast? Alltså, så jävla giriga. Alltså din setup, men du behöver sänka din webcam 15 cm rakt ner utan att tilta. Jag kommer inte göra det. Jag kan inte, för den sitter på... den sitter på en av mina skärmar. Jag vill inte sänka den skärmen. Den får vara där. Däremot har jag funderat på att zooma in lite grann. Den här måste ju ha digital zoom. Det här är ju en dyr kamera. Configure video. Hallå? Ja, vi får fundera lite grann på det där. Jag skulle i och för sig... Jag skulle kunna kopiera den här scenen, låsa allting utom kameran och ha en som är så här och sen en som är kameran är här rätt in i pannan och så bara switcha mellan dem utan någon typ av transition. Men det var, vi reder ut detta nu på en gång. Nej, det här, vad händer nu? Vad är det här? Nej, ta bort det här tråkiga. Nej, ta bort det där tråkiga. Okej, jag gör det här sen. Det här är för dumt. Chas. Det tar vi bort. Så. Nu räcker det. Nu kör vi. Alexander bad om sexarbete. Vad fan kommer det här ifrån nu? Jag förträngt det. Tack för kaffet podcast. Ett smakprov från avsnitt 635. Döda mig alltså. Nej men vänta, tack för kaffet. Det här vet ju jag vad det är. Det är ju han, Matti och vad fan de andra, han, grabben, hej och hå. Just det.
såna jävla grisar som orkar skaffa en egen sida och har en egen app. Det här gör mig så jävla arg att jag vill spy rätt ut. Men han, den här har jag ju pratat med i ett Patreon-exklusivt avsnitt om någonting. Just det, de stal konceptet i Flashback Forever. Gjorde det. Det kan hända att det blir... jag har faktiskt pratat med honom nyligen igen. Och det kan hända att någon typ av annat samarbete kommer att ske mellan oss. Men vi ser här vad... Undrar om det är ljud. Eller om det är video. Det måste ju vara. Annars har de kan inte ha tagit ett kort bara så här. Det vore ju sjukt. Eftersom det inte händer något du ska gnälla om Bart horeri. Liten nugget. Barts specialitet som sexarbetare var att klä ut sig till nazist och dominera judar enligt han själv. Det låter... huge if true. Men också helt sinnessjukt. Vi kör. Vi pratade om det. Vi pratade ju om jobb och massa såna saker i början innan vi startade igång det här. Att du hade varit prostituerad under perioder i ditt liv. Kanske kör det här istället. Är det bättre för chatten? Så jag kanske minska chatten och bara ha den. Nu är det så här. Om man minskar chatten till att vara typ här bara. Då kommer man nästan alltid kunna se allas ansikten. Men samtidigt så... man skulle kunna göra Firefox mindre... ja, vi får fundera på det här. Jag var sexarbetare. Du var, vad är skillnad på prostituerade och sexarbetare? Jag brukar säga att prostituerade hittar du i riksdagen. Riksdagsmännen är gravt alkoholiserade och prostituerade. Ja. En hora är någon som säljer sig själv. Det är någon som säger vad du vill bara få pengar. Det är en hora. Okay, sexarbetare... De är lite standard. De är ju ett yrke som hamnar mellan psykolog och massör. Mm-hmm. Hårfrisörer är också sexarbetare. Men vad, de masserar ditt huvud och låtsas göra någonting med ditt hår och tar gräsligt betalt för det. Bara för du måste ha någon att babbla med. Mm-hmm. Alltså, om de tar gräsligt betalt för att massera en skalp... Bara för att du ska ha någon att prata med. Hur är man då sexarbetare? Psykolog borde ju vara det han pratar om att de är i så fall. För jag menar, det är ju psykologer som man generellt pratar med. Och sexarbetare man har någon typ av sex med. Och om då sexarbetare är mitt emellan psykologer och massörer. Då är ju masserandet då massagedelen. Han är så bränd. Det är så svårt. Det är som jag brukar säga så här. Jag vet inte. När jag lyssnar på det så här. Är det jag som är förståndshandikappad? För att jag inte begriper exakt vad den här jävla människan pratar om. Är det jag som är det? Det kan fan vara. Sexarbete är väldigt mycket att lyssna på folk som babblar om saker. Och sånt. Särskilt sina fantasier som de har satt av. Sexarbete är ett hedervärt arbete och det är fantastiskt. Och det är inte illegalt i Sverige att sexarbeta på något sätt. Däremot trassar man till det för man gör det jobbigt för kunderna att köpa sexuella tjänster. Mm. Det just det var där det blir problem. Men det finns appar som går runt idag. Jag gillar alla sorters lagbrott i Sverige idag som bryter mot dumma lagar. Mm. Det är ju inget svårt att knarka i Sverige. Det är ju inget svårt att köpa sex i Sverige idag längre. Apparna mördar allt det här. Det är bara att vi måste kanske ställa om lagstiftningen som stämmer lite med hur vi faktiskt lever. Ja. För nu är vi flera miljoner svenskar som röker cannabis. Ja. Det blir löjligt nu. Liksom. Men sluta nu för helvete, Ulf Kristersson, och hetsa mot narkotika. Men lägg av, gubbjävel. Liksom. Men det är väl lite skillnad att röka lite gräs är inte så farligt, men att dra in massa folk från Estland och sälja dem i en lägenhet, det är lagstiftningen är till för egentligen. Nej, det är inte till för alls. Den är till för... Det är ju... Big true alltså. Om man ska välja mellan någonting och legalisera, då tycker jag vi ska börja med att legalisera drog. Och sen kan vi kanske titta på att legalisera sexarbete, men det känns inte lika viktigt. Det beror på vilka håriga säckar man masserar. Varför ska jag behöva läsa det här? Mitt framför min kolaburk.
Ge mig ditt face. Där är ju Optimus Prime, Revenge of the Fallen. När han river av ansiktet på, vad fan han nu heter, The Fallen. Vet ni vad? Vi ska titta på det direkt, bara för att jag ska bevisa att jag har rätt. Transformers, Robots in Disguise. Snälla, fråga mig om en vecka. Revenge of the Fallen End Fight. Det spelar ingen roll om någon har sagt att jag har fel. Det är viktigt för mig att jag har rätt. Och det är viktigt för mig att ni vet att jag har rätt. Det här skiter jag i. Det här är i och för sig bra. Let's roll. Ordning och reda. Give me your face. Fy fan alltså. Jag är ett geni. För jag blir väldigt taggad på att fixa det här med iCam. Kan vi kalla den scenen. Vad behöver vi? Vi behöver kopiera kick overlayn. Vi behöver kopiera kameran plus overlayn. Vi behöver kopiera Firefox. Firefox ska ligga längst ner. Är kameran låst överallt annars? Den här kan vi få skicka åt helvete. Cam. Varför? Ni har förstört allt. Jag hatar er. Ja, vi fortsätter med det vanliga. Men vi reder ut det här till nästa gång. Det är klart att vi ska ha en nyllekamera. Roligast jag har sett. Du, det här ska vara riktigt jävla roligt. Hi, I'm Kiko. I'm 23. I go to UCSB and I also bartend. My name is Optimus Prime. Mm. Jag tänker inte visa den där för att jag inte... En dålig person. Men de var inne här på att det är bra, det är okej att knarka, men man kanske inte ska tillåta trafficking från Estland. Att äldre fula kärringar hatar att unga snygga kärringar tar dig och din kuk ifrån dem.
Det är därför sexköpslagen finns till. Det var gamla, fula haggor som drev igenom lagen på 1990-talet i Sverige och låtsades vara feminister. Det finns inga tyska feminister som tycker att den svenska sexköpslagen har någonting med kvinnlig frigörelse att göra överhuvudtaget. De anser att den är totalt befängd gammal luthersk skitmoralism från gamla bittra kyrktanter. Sverige är fullt av bittra kyrktanter. Sexköpslagen är precis sånt som de gillar. Och då ljuger de och säger att de ska stoppa trafficking. Mm. Nej, trafficking i Sverige, det är byggarbetare och bärplockare. Det är trafficking. Som knullar för pengar. Vi har lagar mot det. Vi nämligen så att vi har slaveri är förbjudet i Sverige. Mm. Men det är väldigt... alltså Alexander Bard, hans, hela hans grej är ju bara prata. Han, nu när jag hör honom prata, då tänker jag omedelbart på Bajsa Ebis Ebman. Inte för att hon pratar på samma vis som han gör, men de är båda två personer som har ett dialogträd. Och oavsett vad andra människor säger så vill de tillbaka sig till sitt dialogträd och bara run through all the lines. Och det är någonting som Alexander Bard gör extremt ofta, bara att han gör det hellre i monologform än att ställa frågor som Bajsa Ebis Ebman. Trafficking är slaveri, ingenting annat. Sexarbete har inte ett skit med trafficking att göra. Det är en ren jävla lögn. Och det har varit en lögn nu 30 år som jag är förbannat trött på. Okay. Det att säga att trafficking inte har någonting med sexarbete att göra blir lite konstigt, för att om det inte vore för att de kvinnor som traffickas tvingas att sälja sex, så skulle det inte finnas en anledning att traffica dem. Om det vore så att det var liksom, det gick att tjäna mer pengar på att traffica dem hit och se till att de fick jobb på ett café, då tror jag att det är det som skulle ske. Hur länge var det här? Hur länge jobbade du som sexarbetare? Mellan, professionellt mellan var 20-24 år. Vad är inte professionellt? Nej, men det, alltså, det var som ett jobb. Ja, det var så? Ja, jag och två killar drev det som en byrå ihop i Amsterdam. I Amsterdam? Det var tre killar som drev det. Så var jag tänkte det var gigor. Drev det som en byrå? Det är ju hela tiden de här stora orden. Bara förmågan att presentera sina teorier som om det vore självklarheter. Och som det vore inte, om någon inte håller med dem efterblivna idioter. Ja. Big true. Hur den här chatten, hur någonting har hänt med chatten här också. Ja, det här är ju för att jag skulle liksom hålla på och mixtra med de här olika grejerna. Och nu är allting skit. Fan alltså. Vet ni vad jag kommer göra när jag avslutar den här streamen? Då kommer jag sätta mig och göra om exakt allt i OBS. Det kan jag säga på en gång. Fy fan vad jag blir. Ja, vi kämpar på. Stockholm liksom. Ja, det är fan ju Bard också som glider runt på gatan med stringtrosor. Crucify! Sverige var för liten marknad för mig, både med Army Lovers och som sexarbetare. Jag har alltid sett världen som mitt arbetsfält. Ja. Men det här var tidigt. Det här... Klipp. Ansa istället, så slipper du få en massa mustasch i munnen. Jag tänkte på det förra gången jag såg honom också. Så se om vi kan få en bra... Jag bor i Sverige, men jag vill gärna åka utomlands och jobba. Ja. Mm. Där såg man ju ganska tydligt. Alltså det är så mycket hår som hänger ner. Jag vet ju själv hur det är när min mustasch liksom blir för lång. Då blir det så här äckligt, för att man får liksom hår i munnen. Och när man äter så finns möjligheten att det fastnar saker i mustaschen. Han har ju mycket tjockare mustasch än vad jag har. Den är mycket längre och äckligare. Jag fattar inte hur han kan leva på det där viset. Alltså det är vidrigt. Men det här var långt, du var ung här. Mm. Ja. Har han potential att kunna bli sexarbetare? Alltså, kan han bli anställd? Det finns säkert en nisch. Jag är populär på bögklubbar när jag är där med mina kompisar. Ja, men kan du tänka dig ha sex med bögarna? För annars kan du inte sälja till dem. Nej. Du måste kunna tänka dig att möta kundens behov. $20 brukar jag säga. Ja, $20. Ja. Ja, höger. Men alltså, ja. Massörer, frisörer och psykologer. Tänk er någonstans mellan det och de var sexarbetare. Ja, men sen ska det knullas idag, och det är inte så öppen för. Nej, men då säger du nej. Och säger, jag kan inte göra en kollega, ring honom. Men det gör frisörer också. Jag kan inte göra den hårfärgen, du får ringa min kollega. Eller, jag kan inte göra den. Det är speciellt.
Byggjobbare gör också det. Nej. Jag kan bara, jag är cementgubbe. Jag är inte finsnickare, men jag ring min finsnickarkompis. Det här är verkligen, det är så hjärndött resonemang. Kvaliteten, så jag har inte den servicen på mitt konto. Du, jag är... Här är menyn, ja. Här är vad jag kan tänka mig att göra. Och jag för mig fortfarande rätten att säga ja. Nej, du är för jävla äcklig. Så det här är liksom vad jag kan tänka mig att göra. Blygvärt står det högst upp. Här kan jag kliva lite ner för mina valda preferenser och tänka mig att göra det här som en tjänst. Ja. Sex är alltså ett arbete, det är ju inte kärlek. Det finns ju ingen som kan skilja på sex och kärlek så tydligt som en sexarbetare. Så du fick aldrig känsla för någon du jobbade med? Nej, aldrig. Nej. Nej. Jag gillar mitt jobb. Okay, ja. Ja. Nej, men jag sa ju ja till uppdrag, jag tyckte det var fascinerande. Vad tog du med dig efter de här 4 åren? Vad kände du liksom att jag det här... blev psykoanalytiker efter och djurbent. Ja, precis. Ja. Psykoanalytiker. Nej, jag är piss dålig på bögsex. Så att... Ah, yeah. Men du har ändå testat liksom och typ så, ja, men jag ger det här en chans nu, får vi se vad jag som händer. Jag har testat allt, jag har legat med kvinnor som äldre, med morsa med, jag lovar det. Jag har testat absolut allt. Mm. Men... Ja, vad är det jobbigaste då? Det jobbigaste? Fan, det här var inte kul alltså. Nej, vi skiter och pratar om det. Jag förstår inte stämningen. Det är väl klart att han har varit med om allt, så att med botten på allting och toppen på allting. Alltså, ja, men det är intressant att veta. Om jag är en shamanoid personlighet som det heter, så betyder det att jag är... Shamanoid. Ew. Jag är inte rädd för någonting. Det betyder också att jag är inte rädd för extatiska tillstånd. Jag är heller inte rädd för trauma. Nej. Och det man upptäcker när man är i det absolut mörkaste i livet, trauma. Mm. Eller man är det absolut ljusaste, mest extatiska. Så upptäcker man att de är extremt lika varandra med tillstånd. Det är bara extrema tillstånd. Apropå sensationer och känslor. Uh-huh. Mm. Det betyder att du behandlar egentligen människor som fastnar i extas. På samma sätt som du behandlar människor som fastnar i trauma. Mm. Det heter... Eventologi, när man behandlar extaser, och det heter traumatologi, när man behandlar trauma. Man söker på eventologi, första resultatet är ett Instagram-konto. Ja, okej. Okay. Oh, definitions.net, eventology. Ja, visst, det blir bra. The branch of statistics that deals with random vague events. Det kan ju inte vara det. Vi tittar på Instagram då. Ja, det är nog inte det här heller va? Men vad sa han med? Traumatologi. Ja, men Karolinska institutet, det är bättre. Det övergripande målet är att studenterna ska ha fått fördjupad förståelse och kunskaper om trauma, korrekt prioritering av traumapatienter och evidensbaserad handläggning av trauma. Ja, nej. Antologi till exempel att få alkoholister att sluta dricka. Gå tillbaka till tutten hela tiden och stoppa in den här flaskan i käften. För rökare ser ut att röka. Mm. Det är att få bort dem från det extatiska. För det extatiska hjälper dem inte. Dessutom är det ganska taskiga extaser om man ska vara det. Men det är vad du gör i eventologi. I traumatologi hjälper du upp folk från ett ställe som de har blivit bekväma i. Och stannar och ältar. Det vill säga, ja jag vet där hände det när jag var 7 år gammal. Men nu är du 43. Hallå liksom. Nu har vi ältat klart med det här. Nu går vi vidare. Och för att kunna gå vidare måste du lyfta upp dem. Och då måste du helt enkelt, det är sånt som interventionstekniker i psykoanalyser som är sämre. Du kommer till en punkt där du konfronterar en person med att du dricker, går inte längre. Flaskan står mellan dig i alla relationer. Flaskan är den enda kärlek. Fuck you. Antingen får du sitta själv och supa eller också lägger av. Intervention. Intervention. Ah. Mm. Och det kan också göra tvärtom. Jag gör det till exempel idag med folk som har grav ADHD. Och vägrar ta sig medicin. Du är precis tvärtom och sett med familj och anhöriga och intervenerar. Och säger att om du inte tar den här medicinen eller Elvans eller vad det är. Varför är Alexander Bard i en situation där han sitter tillsammans med någon som inte vill ta sin ADHD-medicin och sitter med den personens familj och skäller ut dem för att de inte tar sitt knark? Hur går det här till? Hur hamnar man så dåligt i livet?
att man kommer in i ett rum, ser sina nära och kära och Alexander Bard. Och på bordet ligger en karta Elvanse. Nej, men snälla. Varje dag resten av ditt liv. Fuck you. Mm. Du är precis som en alkoholist fast tvärtom. Du vägrar gå ut ur ditt trauma. Du springer omkring och förstör allas liv med din jävla fucking ADHD. Du har räkningar som går upp till himlen liksom. Du ringer och irriterar folk mitt i natten. Du är totalt jävla självupptagen på dina pulser och har ingen impulskontroll. Och nu har det pågått tillräckligt länge att resten av oss orkar inte. Och vi vet vad som händer om du tar det amfetaminet. Du blir lugn, fokuserad, klarar av att gå till ett jobb, har ansvar för andra människor. Så nu tar du pillret eller fuck off. Märker ni nu interventionen är extremt lika? Det här är sånt jag lärde mig i psykoanalysen som jag älskar att jobba med. Det är tufft att arbeta, men det är riktigt tuff kärlek. Det är riktigt tuff kärlek. Riktigt. Juridisk institution. Psykologstudent Daniel Werner i samarbete med Konservativa föreningen vid Lunds universitet presenterar en avinställd föreläsning om psykologens gränslandsexistens mellan den psykologiska vetenskapen och den psykoanalytiska konstformen. Ett evenemang för alla som är nyfikna på psykologrollen i samtiden och framtiden oavsett bakgrund, yrkestillhörighet eller politisk övertygelse. Ursprungligen var föreläsningen planerad inom ramen för psykologprogrammet Studentförening Lunda psykologerna. Efter högljudda protester och en avsättning av föreningens utbildningsutskottsordförande sker nu föreläsningen ny regi av KF Lund. Nedan följer den ursprungliga evenemangsbeskrivningen. Var kommer psykologen ifrån? Vad är det för en varelse? Vad borde den syssla med? För att hjälpa oss att svara på dessa frågor vänder vi oss till filosofin och en kvällsföreläsning med Alexander Bard. Från honom kommer vi att få höra berättelsen om den psykologiska vetenskapen, den psykoanalytiska konsten och deras förening, psykoterapin. Vi kommer att gräva ner oss i historien för att följa dessa trådar. Färden tar oss via Freud för att sedan rota oss i den förhistoriska stammen och deras arketypiska shaman. Vem vet vad kvällen sedan slutligen landar när allt är sagt och gjort. Förhoppningsvis i ett dike. Åh! Och vad fan är det här? One waiting, schedule for October 24, 2023. Va? Hur kan... Jag vill inte ens veta. Jag vill inte ens veta hur det här har gått till. Bort med det här. Och sen någon jävla bok. I kroppsmaskinerna tar sig Alexander Bard och Jan Söderqvist an människan. New phone hoodies. Snälla! Jan Söderqvist, född 1961, en svensk författare, föreläsare, skribent och konsult. Bland annat verksam som litteratur- och filmkritiker för Svenska Dagbladet. Han skrivit böckerna Netokraterna, Det globala imperiet, Kroppsmaskinerna, Synteism, Att skapa Gud i internetåldern och Digital libido, Sex, makt och våld i nätverkssamhället tillsammans med Alexander Bard. Söderqvist är känd som kritiker av sexköpslagen och som en av de 15 grundarna av Liberaldemokraterna. Okej, så han har skrivit böcker med Alexander Bard i 24 års tid där. Liberaldemokraterna är så jävla ointressanta att de inte ens har en wikisida. Men de kanske har en hemsida. Liberaldemokratiska partiet Japan. Och jag la lite grunden till det med jobb om sexarbete. För jag fick gå rakt in i människors själar. Det sjuka var ju att liksom, det som var liksom en slags mental gynekolog. Mm. Så,
bara slet upp sitt hjärta, blottade allt för mig. Så här, min fru har ingen aning om det här. Nej, det kan jag fatta. Mm. Och så kom allt vällande ur. Ja, jo, vi kan nog möta din fantasi. Det här kan vi säkert arrangera. Vad kostar det? Det kostar så här mycket. Ja, det var lite mycket pengar. Annars blir det inte av, sörren. Ja, men du betalar det, för annars tror de inte på det. Du måste ju ta rejält betalt. Ja, så är det. En frisör som tar 200 spänn tror du inte på. Men en frisör som tar 1200 spänn för samma jobb, men lyssna lite extra på det, får ju 1200 spänn. Mm. Så du vet jag om... Jag tycker att den här frisörliknelsen är bedrövlig. Och jag tror... känner jag någon frisör? Det måste jag göra. Men det kanske inte är så intressant att höra vad en frisör tycker. Däremot så känner jag ju psykologer. Jag ska höra vad de säger om den här liknelsen vid psykologi och psykoanalys och så vidare. Se om de känner igen sig i Alexander Bards bild av detta. En gång att jag måste ta rejält betalt, annars tror de inte på det. Och så gör du det och så utför uppdraget och sen har du nöjd kund efteråt, så går du vidare till nästa. Mm. Det är egentligen ingen skillnad mellan att vara sexarbetare eller vara en psykoanalytiker som jobbar med att få folk att sluta supa och röka. Eller andra extas de springer efter. Mm. Opiater, vad du vill för någonting. Eller att sitta med någon som sitter och geggar sitt trauma för 150 gången. Som till exempel, och det är så synd om mig för ADHD. Nej, det är det inte alls. För här ligger medicin. Ta den. Det är du som gillar att gå omkring och förstöra andra människors liv. Och det är sånt här jag tycker är spännande. För märker ni parallellerna? Att sitta med människor och få jobba med det här. Mm. Ja, precis. Det är kul att hålla på med tuff kärlek. Det är också extremt, extremt, extremt rewarding, därför att man sitter ju efteråt och inser att var 20:e person förlorar man. Folk går och tar livet av sig, de orkar inte med pressen och så saker, sånt händer. Men 19 av 20 människor räddar man livet på och de får livskvalitet de aldrig hade drömt om. Mm. Men tror han att man blir symptomfri av ADHD-medicin? Jag vet inte. Ja, det verkar väl lite så. Alltså jag har förstått det som att man får liksom, om man tar Elvanse till exempel, eller liknande, att man får liksom lite grann välja när man vill vara en fungerande person. För att du kan liksom inte ta det från morgon till kväll, så att du fungerar dygnets alla timmar när du är vaken. Utan du har ett par timmar från att du har tagit din dos tills att den tar slut, och då funkar du. Och sen är du, resten blir, ja, du håller gärna. Men det säger väl sig självt att man kan liksom inte ta tjack all sin vakna tid och tro att det ska bli bra. Och när man ser en pappa gå hem och krama sina barn för att han äntligen tar ställvanse, det är så jävla starkt, så jag älskar det. Jag älskar det och sånt. Och det... Varför skulle en pappa inte kunna krama sina barn utan att ta ADHD-medicin? Det är också sinnessjukt det här, alltså. Så jävla dumt. Åh, vad fan är det här? Inte ens när jag tar medicin blir jag en normal person, men jag kan sköta ett jobb åtminstone. Det är, vet du vad? Att kunna sköta ett jobb, det är det absolut viktigaste. Det arbetet kommer från att jag var sexarbetare från början. Nej, det är bra, tack. Det är bra, tack. Tack, det är bra. Okej. Alexander Bard om sexarbete. Vi har pratat om den här. Vi har tittat på när Castlestrand pratar om sitt liv med den kriminella Arne Weins. Mycket bra. Vi har betat av en hel del idag. Vi har fortfarande många saker kvar. Väldigt dåligt. Men jag pallar ej mer idag. Jag känner en stark behov av att fixa min fucking jävla OBS. Så det är vad jag tänker göra. Ja, den var bara 9 minuter lång, den där jävla barskiten. Jag spyr. Nu är det ju långhelg. Men jag har så fruktansvärt mycket saker att göra. Så att jag kommer inte streama förrän tidigast på måndag igen. Imorgon så ska jag se första Dune. På fredag ska jag på ett födelsedagsfirande. På lördag ska jag sitta helt jävla stilla och stirra rakt fram. På söndag ska jag se Dune 2. Och på måndag kommer jag eventuellt orka streama igen.
Eller så, vi kan säga så här. Jag kommer streama på måndag. Vi säger så, grabben. Det blir bra. Bra. Tack för idag. Det här gjorde ni bra. Det här gjorde vi bra. Ni får välja bara två av dem jag följer. Jag har börjat följa lite fler personer här på Kick. För att ha något vettig stans att skicka er när jag slutar streama. Jag började till exempel följa de här, fan heter de? Shoki Official, som är någon typ av finsk skit. Men de är inte online nu. Sen följer jag någon typ av amerikansk artist. Någon typ av kvinna som gör olika typer av konst. Och sen följer jag någon annan kvinna som går runt och på någon typ av gård och har en massa djur. Och sen följer jag också Oda Block och Destiny. Och det är de enda som är online just nu. Så ni får välja. Nej, vet du vad? Jag kommer välja åt er. För vem fan orkar titta på Old School RuneScape? Jag kommer skicka er till Destiny. Tack för idag, pojkar och flickor. Det här gör ni bra. Vi ses ju på måndag. Det satt en brud och slickade på kontorstolar häromdagen. Fan vad äckligt. Ja, jag skickar er åt helvete till Destiny. Vi ses på måndag 20.00. Puss och kram. Hej då, hej då.